baserat på utseende så skulle jag tro att det här är deras brown sugar bubble tea. Vilket också är den enda smaken jag har testat på bubble tea innan. Och jag tyckte att det var supergott. Ja, det här är brown sugar bubble tea. Dator som jag också har. Jag kommer ju obviously inte kunna dricka upp 3 stycken helt själv idag. Så att jag ska se om jag kan spara 1 eller 2 av dem. 2 kanske då, i kylen till imorgon. Förhoppningsvis så går det med bara att sätta lite plastfolie på och så kan jag dricka med imorgon. Men jag måste säga att själva geléklumparna är inte riktigt min grej. Alltså, det är inte äckligt men jag föredrar utan. Däremot finns det ju såna, jag fick till puddingen. Jag tänkte väl. Jag föredrar såna popping boba som går sönder när man tuggar på dem och så kommer det ut juice ur dem. Det är väldigt, väldigt gott. Men det är ju inte den här geléiga konsistensen på så sätt. Det här var den roligaste idag skulle jag säga. Jättekul. Man fick hämta den mellan 17 och 17.30. Så att är man 2 eller kanske fler, då är det ju väldigt värt att testa och köpa den här överraskningskassen. Se vad man får och i så fall bara lägga till om man vill ha något att köpa på sidan av när man går ut och hämtar. Very nice. Då är vi inne på den sista kassen och det är också den största. Det här är då från Bagan i Hornsjö.